Nu ska vi gå från proportionalitet och räta linjer och sånt där och gå in på exponentialfunktioner. Så det vi håller på med förut, det är till exempel att y är lika med 2,5 gånger x. Det vill säga att det växer lika mycket hela tiden. Och om jag skulle rita upp den här så skulle det bli en rak linje som, eller en rät linje som ser ut så där. Så det är linjära funktioner vi håller på med. Till exempel det här med skuggan som det här var. Att om skuggan är 2,5 gånger så lång som vad jag är själv, så kommer det bli en sån här linjär funktion. En exponential funktion däremot, den ser inte alls ut så. Utan den kan till exempel se ut så här. Y är lika med 100 000 gånger 1,05 upphöjt till x. Och det är just det här upphöjda x som gör att det blir helt annorlunda. Och så de här brukar ofta se ut något så där eller tvärtom, att de går neråt. Eller, ja. Men de är inte räta i alla fall. Och då ser det ut så här på ert formelblad också, att y är lika med c gånger a upphöjt till x. Det är exponential funktion. Finns på någon av sidorna där. Och då ska ni kunna vad de står för, de här olika. Och då är det så att y, den här som står ensam på en sida, behöver ju inte alltid vara y, men oftast är det det. Den som står ensam här i alla fall, det är det nya värdet. C är det gamla värdet eller startvärdet. A är förändringsfaktorn. Jag skriver FF här. Och förändringsfaktor, då gäller det att komma ihåg det där från procent, vad det var för någonting. Men vi ska kolla närmare på det också igen. Men det har med procent att göra. Och det som är upphöjt till x, x där uppe, det är tiden. Hur lång tid som har gått. Så vi tar ett exempel. Att vi sätter in 100 000 kronor på ett konto. Vi har 5% ränta. Och hur mycket pengar finns på kontot efter 10 år? Och då gäller det att sätta upp den här ekvationen först. Och det har jag faktiskt gjort det här redan. Så det här beskriver det som vi har pratat om här. Och vad då? Vad vet vi? Vi sätter in 100 000. Ja, det är ju det gamla värdet eller startvärdet. Det är ju starten när vi sätter in. Ja, det har vi här. 5% ränta. Och eftersom det är 5% ränta, då växer ju pengarna hela tiden. Det ökar ju. Och en ökning med 5%, det skriver ju som 1,05 om man pratar förändringsfaktor. Om man tänker att man har 100% och söker med 5%, då blir det 105%. 1,05 i decimalform. Och så tiden är det som står där uppe. Så här har vi själva exponentialfunktionen i det här exemplet. Och vi ska räkna ut hur mycket pengar finns på kontot efter 10 år. Vi hade 100 000 som vi satte in. Vi tog gånger förändringsfaktor och upphöjt hur lång tid det var. Och i det här fallet är det 10 år. Och då slår vi det här på räknare. Och kommer att få ungefär, nu avrundar jag, 163 000 kronor. Så har jag den där räntan, sätter in pengarna i 10 år, då kommer jag ha 163 000 på kontot efter 10 år. Ett exempel till. Att vi köper en bil för 75 000 och bilen kommer att sjunka i värde med ungefär 7% per år, har man kommit fram till. Så för det första så ska vi ange ekvationen. Och hur såg det ut här nu då? Y är lika med C gånger A upphöjt till X. Det var det nya värdet. Det gamla värdet eller startvärdet var C gånger A, förändringsfaktorn, och tiden var x. Men vi vill ha siffror här. Y, det blir ju y. För det vet vi ju inte. C, det var startvärdet. Ja, 75 000. Gånger förändringsfaktorn. Och nu blir det ju inte 1,07, för det ökar ju inte, utan det minskar ju med 7%. Och det blir inte 0,07. Utan det blir ju 100% minus 7% är 93%. Så vi tar 0,93 som förändringsfaktor. Och tiden var x. Så nu har vi ekvationen. B. Hur mycket är bilen värd efter 5 år? Ja. Då sätter vi bara in 5. I formeln.
och så upphöjt till 5. Och då får vi ungefär, ja vad då? Ja, slå det här på våran räknare, det kommer inte funka. Men förhoppningsvis har ni en bättre. För här har vi inget upphöjt. Så det tar vi bort. Så jag slår på min egen lilla räknare. Och ni har ju bra räknare nu, så att det ska ni kunna slå. 75 000 gånger 0,93 upphöjt i 5. Och få ungefär 52 177, om vi tar kronor. Så mycket kommer den vara värd efter 5 år. Fråga C. Efter hur många år är bilen värd hälften så mycket som nu? Jaha, vad vet vi av de här då? Vet vi det nya värdet? Ja, det vet vi ju. Hälften så mycket. Vad blir det? Det blir 37 500. Gamla värdet var 75 000. Förändringsfaktorn är fortfarande 0,93. Och tiden, ja, den vet vi inte. Den är x. Hur löser man såna här grejer då? Ja, x ska ju bli ensamt. Då måste ju den här bort till att börja med. Och eftersom vi har gånger där så kan vi dela med 75 000 på båda. Ta dem där ut varann. Och då kommer det där bli 0,5. 0,93 upphöjt till x. Och nu är det så att vi kommer faktiskt inte längre än så här. Ni ska få lära er hur man gör det här nästa år. Men däremot så ska ni kunna prova er fram. Vi kan ju testa olika x. Ja, men om x är... Ja, vad ska vi dra till med? Om vi kollar här. På 5 år hade det sjunkit så där mycket. Ja, men om vi testar 10 år då. Hur mycket kommer det där att bli då? Ja, vi testar 0,93 upphöjt i 10. Det blir 0,48. Det blev ju lite för mycket. Om vi testar 9. 0,93 upphöjt i 9. 0,52. Och då är det så att efter 9 år så har det inte kommit ner till hälften riktigt. Men efter 10 år så har det gått över hälften. Och så då måste vi säga att det tar 10 år. Cirka 10 år ändå. Och som sagt, de här, hur lång tid någonting tar, uppgifterna på exponentialfunktioner, då måste vi pröva oss fram.